En annan av mina stora litterära förebilder är Gunnar Ekelund. Jag gav ut en diktsamling till minne av Gunnar Ekelund. Jaha. På 30-årsjubileet av hans bok En mullna eller tji. Och min bok heter En mullna eller tji. Jaha. Som jag gav ut på eget förlag. Mm-hmm. För att hedra honom. Mm-hmm. Kortla station. Namnet ger association till en slumrande drake. Ett förhistoriskt vidunder, en lästrygon. Men allt som tycks vila i detta bortom är röda, döda löv. Det är tidsstillestånd vid Mölna brygga. Med det förgångna och dess blad, virvlande i höstens nålblåst, en illuster dans. Frontispisuret visar själlöst den tid som sedan länge står stilla. Min vän Jim, farligt nära den rolfska branten, lunginflammationsstupet. Någonstädes i snöbuskarna kan man, om man stannar upp och lyssnar, höra älvan och kvarnvätten ligga och knäppa.